vi här på Murix Dive Resort i staden Manado på ön Norra Sulawesi i Indonesien. Vi är här på Murix Dive Resort alltså, och hit anordnar Diving Travel Network årligen resor, gruppresor, men styr även ihop resor specifikt för kundens behov. Så gå in på divingtravel.se för att se avgångar, priser och olika gruppresor. Men nu ska jag visa er omkring här på Murix Dive Resort. Häng med! Vill du också resa med Diving Travel Network, så kan du gå in på divingtravel.se och läsa om hur du skräddarsyr din egen resa, även priser, avgångar och information om de olika dykplatserna och dykresmål.